Hej och välkomna! Idag ska vi dyka ner i en uppsättning idéer som är helt avgörande för att förstå vår moderna värld. Jag pratar såklart om Max Webers teori om kapitalismens anda. Okej, så här ser vår resa ut. Först ska vi kika på den centrala frågan som Weber ställde. Sen lägger vi grunden och ser på hur samhället behövde se ut. Efter det bryter vi ner själva andans 4 pelare. Och här blir det spännande. Vi spårar dess rötter till religionen. Och till sist såklart, var allt det här lämnat för avtryck idag? Okej, då kör vi. Vi börjar med en fråga som verkligen går rakt in i kärnan av hur vi ser på arbete idag. Har du någonsin stannat upp och tänkt på det här? Varför känner vi en nästan moralisk plikt att vara produktiva? Att jobba hårt ses ju som en dygd i sig, helt oavsett vad vi får ut av det i stunden. Var kommer den känslan ifrån? Precis den frågan brottades sociologen Max Weber med. För honom var det här inte bara en fråga om ekonomi, siffror och transaktioner. Nej, det var något djupare, en kulturell grej. Han ville förstå etoset, själva andan, alltså det här systemet av idéer som gör att kapitalismen inte bara fungerar, utan att den känns moraliskt rätt. Så för att den här andan överhuvudtaget skulle kunna få fäste, ja, då menade Weber att samhället först behövde organiseras på ett väldigt specifikt sätt. Det handlade om att bygga en rationell grund. Och det absolut centrala här är en uppdelning. Å ena sidan har vi det offentliga, politiken, där idealet är att alla är lika inför lagen. Neutralitet, förutsägbarhet. Å andra sidan har vi den privata, ekonomiska sfären, marknaden. Och där är det helt andra spelregler. Där är ojämlikhet inte bara okej, den är själva bränslet, motorn som driver allt framåt. Och just den här idén att skapa ett system som är förutsägbart, som går att beräkna för att det bygger på regler som gäller lika för alla, det är precis det här Weber kallar för rationalitet. Han såg det som det moderna samhällets signum, något som genomsyrade allt, inte minst staten. Okej. Så nu har vi den här rationella grunden med en tydlig uppdelning mellan offentligt och privat. Nu, på den här scenen, kunde ett helt nytt tankesätt växa fram. Och Weber menade att den här kapitalismens anda vilar på 4 centrala pelare. Den första pelaren handlar om status. Tidigare byggde status mycket på vem du var, din familj, din bakgrund. Men nu blir det en total omsvängning. Det handlar om vad du åstadkommer. Entreprenören, den här self-made personen, blir det nya idealet. Ekonomisk framgång är helt enkelt det som visar att du har lyckats. Det blir det nya måttet på ditt värde. Och det här leder oss ju rakt in i den andra pelaren. För om ekonomisk framgång är målet, då måste ju synen på egenintresse förändras. Det som förr kanske såg som själviskt eller omoraliskt, det omvärderas helt. Att följa sitt eget intresse ses nu som rationellt. Det är smart, det är logiskt och det blir en del av en helt ny arbetsetik. Okej, så egenintresset är rationellt. Vad gör man då med pengarna man tjänar? Jo, det är den tredje pelaren. Att spara ses inte längre som snålhet. Tvärtom, det är det smartaste, det mest rationella du kan göra. Och att slösa, att leva i lyx eller att vara ineffektiv, det blir de nya dödssynderna. Och sen kommer vi till den 4:e och sista pelaren. Och det här är nog den som är mest överraskande. Den som verkligen är Webers stora poäng. Han menade att hela det här systemet, hela den här andan, inte alls föddes ur ekonomin i sig. Nej, dess rötter går mycket djupare, rakt ner i religionen. Specifikt den protestantiska etiken. Och det är här det blir riktigt fascinerande. Hur Weber lyckas koppla ihop något så andligt som tro med något så världsligt som profit. Han menar att ursprunget till vår moderna arbetsetik finns i en dramatisk förändring i hur man såg på Gud och religion. Tänk så här. Han jämför politismen, alltså tron på många gudar, där man kanske hade en gud för skörden och en annan för kriget, med monoteismen. Där finns bara en enda gud. En gud som är abstrakt, nästan ouppnåelig och vars principer är universella. De gäller allt och alla, alltid. Och vad gjorde det här med människors tänkande? Jo, enligt Weber så lärde det oss att tänka i just abstrakta, anonyma och universella system. Och det där tankesättet, det passar ju perfekt för en marknadsekonomi. Tänk på pengar. De är ju också ett abstrakt, anonymt och universellt system som kan mäta allt.
Han zoomar in ännu mer specifikt på kalvinismen. Där fanns en idé om att hårt, systematiskt arbete inte bara var något man gjorde för att överleva. Det var en plikt inför Gud. Det var ett kall. Och om du då lyckades, om du tjänade mycket pengar, då sågs det som ett tecken på att du var utvald, att Gud var på din sida. Men du fick absolut inte slösa bort pengarna på lyx. Det var en synd. Så vad gjorde du med vinsten? Du återinvesterade den. Och där har vi det. Kapitalismens motor började snurra. Okej, så vi har den här otroligt kraftfulla motorn, driven av religiöst bränsle. Men vad händer när bränslet tar slut? När den religiösa kopplingen försvinner? Ja, då får vi se på arvet efter den här idén. För det är ju det som har hänt. Andan, den lever kvar. Den protestantiska arbetsmoralen har blivit en allmän sekulär arbetsmoral. Vi känner fortfarande den där plikten att arbeta hårt, att spara, att ständigt sträva framåt. Men de religiösa anledningarna, de har för de flesta av oss bleknat bort. Systemet har blivit självförsörjande, det driver sig självt. Och det här var något som oroade Weber djupt. Han har ett berömt och ganska mörkt citat där han beskriver den moderna människan som fackspecialister utan ande, gjutningsmänniskor utan hjärta. Tänk på det, experter som är otroligt duktiga på sin lilla nisch men som kanske saknar ett större syfte. Människor som söker njutning men utan verklig känsla. Han menade att vi har fångat oss själva i en järnbur av rationalitet. Ett perfekt effektivt system som vi själva har byggt, men när meningen med alltihop riskerar att gå förlorad. Och det lämnar oss med en ganska stor fråga att fundera på. Det här systemet, den här andan, har ju skapat ett välstånd som saknar motstycke i historien. Ingen tvekan om det. Men till vilket pris? Vad har det gjort med vår syn på vad ett meningsfullt liv egentligen är när allt ska mätas och vägas enligt marknadens logik?